Det här är en blåbock, en utdöd art, uppstoppad och blott en skugga av något som en gång fanns. Med sina horn och urblekta skinn ger det oss små hintar om hur djuret en gång såg ut. Just det här exemplaret på Naturhistoriska riksmuseet i Stockholm är en av cirka 11 miljoner föremål i museets samlingar och är unikt eftersom att arten inte längre finns bland oss. Och med hjälp av ny DNA-forskning har man nu fått fram uppgifter som gör det här exemplaret ännu mer unikt än någon tidigare trott. Blåbocken är en antilopart som levde i Sydafrika och är, som man säger, endemisk för detta regionen för att den förekommer bara där. Och man vet faktiskt väldigt lite om biologin om det här antilopen för att det var jättelite tid mellan den upptäckten så att den blev vetenskapligt beskriven och utdöendet som var då bara lite mer än 30 år. Man vet alltså inte så mycket om blåbocken, men det man vet var att det var en av 3 arter i ett släkte av gräsätande antiloper som för inte mindre än 200 år sedan spatserade runt i ett mycket litet område i Kaapprovinsen i Sydafrika. Djuret hade en grå päls med blå nyans som gav den just namnet blåbock. Det här exemplaret vi har, den är uppstoppad eller vi säger monterad. Men taxidermisten gjorde det inte särskilt naturtrogen för att den har väldigt pinniga ben. Antilopen har ganska slanka ben men inte så tändsticksliknande. Utdöendet av blåbocken är man kan ge inget enkelt svar för att det var troligtvis många faktorer som spelade in här. Så som jag nämnde, på istiden hade blåbocken ett större utbredningsområde än den hade när den dog ut. Så det var längst den södra kusten av Sydafrika. Och just den här regionen upplevde en ganska djup klimatförändring. Och det fanns gräsländer innan och sen etablerade sig en flora som omfattade mer buskar och även skog. Och då var de här gräsländerna som blåbockar var beroende på, de minskade betydligt. Och sen förde det till att populationen av blåbocken minskade redan ganska betydligt innan de första européerna anlände. Och det var mitten på 1700-talet. Och då kom européerna med sina boskapsdjur och som var beteskonkurrenter till blåbockar. Sen var det icke hållbar nöjesjakt som bidrog säkert också. Och sen nämnde jag populationen var redan ganska liten av blåbockar och man uppskattar ungefär 400 exemplar. Och det medför också att den genetiska diversiteten var ganska låg. Och det medför också att de var sårbara bland annat för sjukdomar. Och alla de här faktorerna troligtvis bidrog mer eller mindre till att blåbocken dog ut då 1800. Fram till nyligen fanns det inte fler än 16 kända exemplar av blåbocken bevarade på museer runt om i världen. Något som gjorde den till ett av de mest sällsynta djur en museisamling kunde ha. Men efter att en internationellt sammansatt forskargrupp studerat exemplarens DNA kunde de avslöja att det fanns ännu färre blåbockar bevarade. I höst 2016 kontaktade mig kollegor från Tyskland och de frågade mig om jag skulle vilja vara med i ett gäng forskare, ett internationellt sammansatt forskargrupp som skulle vilja utreda
de här exemplaren från blåbocken som fanns bevarade i museisamlingar. Ja, såklart var jag entusiastisk direkt och sa ja, jag vill vara med, och då fick vi lov till slut att provta 10 av de 16 stycken, och en är den blåbocken som vi har här på Naturhistoriska riksmuseet i Stockholm. Ja, och sen själva provtagningen, det var inte så lätt. Först försökte vi att ta ut den, men vi var rädda att skada den, så det var istället att jag kryp in i montret och försökte provta den. Men då var det nästa problem, att skinnet är 240 år gammal och stenhård. Och jag försökte med skalpell att skära av en liten bit bara från skinnet. Men det gick inte, och jag var faktiskt rädd att provta mig själv och ramla av istället för djuret. Men allt till slut gick det bra. Det visade sig att av de 10 exemplar man kunde ta prover på hade hela 6 stycken identifierats fel. De var alltså inga blåbockar. Så de 4 blåbockar som visade sig äkta är här i Stockholm, så på Naturhistoriska, sen på Evolutionsmuseet i Uppsala, i Wien på museet i Österrike och sen i Nederländerna i Leiden. Och de exemplaren som visade sig inte vara blåbock, de är de snärbesläktade arter hästantilop och savelantilop. Det här resultatet gjorde alltså inte bara exemplaret på Naturhistoriska ännu mer sällsynt och vetenskapligt värdefullt, utan avslöjade också en genetisk koppling till det andra bevarade exemplaret i Uppsala. Någonting som var väldigt kul vad vi upptäckte var att de exemplaren i Stockholm och Uppsala är jättenära besläktade, för att de har en nästan genetiskt identisk arvmassa. I sammanhanget med att hitta ursprunget av de här exemplaren som finns i Sverige, de här 2, då hittade vi ett kvitto i en bok som visar att Carl Peter Thunberg har beställt djur i Sydafrika, och bland annat då blåbock. Och Carl Peter Thunberg var i Uppsala ansvarig för att berika den naturaldjursamlingen där, som idag ingår i Evolutionsmuseet. Han fick då från sin kontakt i Sydafrika en låda med djur, och den här kontakten Immelman var väldigt noggrann. Han satte upp ett kvitto, och då kan man se att den här blåbocken faktiskt kostade 8 riksdaler, var en av de dyraste djuren, och det visar också att det var inte så lätt att få tag på en blåbock, så den var sällsynt. Det är ett bra exempel hur så urgamla djur och användning av moderna metoder kan framföra ny kunskap av de här arterna som är historiskt utdöd, och det visar också att naturhistoriska samlingar är mycket viktiga. Idag är blåbocken bara ett uppstoppat minne av något som en gång var en levande art på vår planet. Liksom andra utdöda djur kommer vi aldrig få tillbaka blåbocken. Men tack vare forskning lik denna med moderna metoder kan vi nu addera ytterligare en pusselbit som hjälper oss att förstå lite mer om arten. Och vem vet, kanske uppskatta det lilla som finns kvar lite extra.